hotfullt. En överskridande föreställning om gränser. Den här gången handlar kunskapskabarén om varför vi behöver gränser. Vad gränser är och vad gränser gör med oss. Utgångspunkten är att vi lever i en tid där det blir allt vanligare att vi bygger murar, reser gränsstängsel. Men varför? Och varför måste vi stänga ute mårdhunden från att komma in i Sverige?